Vad får man om man blandar japansk kvalitet med 30 års erfarenhet inom e-bike? Jo, Yamaha Moro 07. Vi har med oss 2 stycken av 30-årsutgåvan och ni som tittar, ni gör det på första avsnittet av Summer Edition. Men nu drar vi ut och cyklar. På den här cykeln hittar vi massa häftiga funktioner. Och om vi börjar längst fram, vad har vi där, Emil? Ja, men här fram då hittar vi RockShox Lyric stötdämpare med 160 mm slaglängd. Och sen hittar vi även riktigt vassa skivbromsar från Magura. Men förutom den här läckra silverfärgen då, vad är ramen gjord av? Ja, men den här ramen den är gjord i aluminium. Och den är inspirerad av Yamahas racevinnande motorcyklar. Och i den så har man snyggt integrerat batterier. Och här nere så har vi klassens bästa drivenhet, Yamaha PWX3. Och den här ger en jättefin och sömlös övergång av kraften när du trampar. Det känns verkligen. Men om vi tittar längst bak, vad hittar vi då? Ja, men längst bak här på cykeln hittar vi ett torrväxlat system från Shimano. Och sen har vi riktigt grova däck från Maxxis som ger ett bra grepp. Ja, men det behövs ju verkligen när man ska cykla i våra skogar och marker. Absolut. Men nu har vi varit ute och trampat några timmar, både på asfalt, på grus, i skogen, på stigar. Vad är dina första intryck, Emil? Ja, men jag tycker att det här känns som en riktigt fin kvalitetscykel. Där vi har goda justerbara möjligheter på fjädringen. Och det är någonting jag uppskattar, att man kan ställa in kompressionen och returen utefter vad man själv tycker om. Men vad tycker du, Evelina? Vad är dina första intryck? Vad gillar du? Ja, men att det är en e-bike är riktigt härligt. Man blir inte ens trött i benen även fast vi har cyklat upp för och cyklat långt och på mjukt underlag. Det är helt fantastiskt vart man kan ta sig. Ja, riktigt bra. Och tillsammans med de här Maxxis-däcken så har man haft bra grepp också i all terräng. Absolut. Så det har ju funkat riktigt bra. Och tillsammans med Yamahas nya drivenhet PWX3. Ja, den har ju gett en väldigt sömlös och fin kraftöverföring när man har trampat. Det har känts nästan som att man får extra kraft i benen utan att känna att liksom elmotorn den kastar inte i liksom kraften. Nej, det går som ganska mjukt. Mjukt och sömlöst och fint. Riktigt fin teknik. När vi ändå är inne på drivenheten så går ju den att justera vid ett enkelt knapptryck här på styret. Då kan vi se här på den lilla displayen vilket effektläge vi har och även hur mycket batterier det är kvar. Så till exempel om man cyklar på asfalt då behöver man kanske inte så mycket hjälp, medan om vi cyklar i skogen eller det är lite brantare då drar man på lite extra. Tack för att ni har tittat på den här filmen om våra första intryck om Yamaha Moro. Häng med oss i sommar där vi testar de här cyklarna vid bikeparks, lokala trailspår, uppe i fjällen. Missa inte det. Men glöm inte att följa oss på sociala medier. Instagram, Facebook, Youtube och självklart sledtracks.se och sledtracks.no. Hej då!